presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Ja, hur skön var den här segern på en skala? Nej, jag sa det. Det var faktiskt länge sedan nu man hade den här känslan. Så extremt skönt att vara tillbaka på det spåret och framförallt få känslan med smaken om att vilja göra det här igen på torsdag. Stort sett samma lag, men ändå ett helt annat lag idag än lördags. Ja, jag tycker ju attackspelet idag. Det är ju det som gör att vi vinner helt klart. Vi har pratat en del om det, men framförallt så tycker jag att vi kom ut och gjorde det idag. Det var inte bara snack, utan det är många, många mål på returer och ett extremt krig framför mål när vi vinner våra närkamper. Vilket har kanske varit det som har varit lite sämre för oss det senaste. Vi har förlorat närkamper i egen zon framför mål och släppt in mål och inte vunnit dem framför när vi ska göra mål. Så det var skillnad idag. Och det gjorde ju också att vi fick in några baljer. Ja, vi fick ju det. Viktor Ejdsell smekte fram en passning och där dök du upp. Ja. Det är, jag ser att du är ute efter den där kapsen varje gång du gör mål. Ja, nej, men det är ju så. Det är, får man en sån passning, då gäller det att förvalta det liksom. Annars, jag vet inte, Viktor, han har nog blivit vansinnig då. Nej, men skämt åsido, det bröt spelet där och så såg jag läge och sticka mig upp i anfallet. Så det var väl bara att sätta på turbon där och hoppas på att Viktor såg mig, och det gjorde han ju, så då var det bara att sluta jobbet. Men det var ju snyggt. Ja, men det var det faktiskt. Jag har inte sett det efter. Jag såg aldrig ens på Jumbotronen, så man får väl gå hem och se någon highlight. Det är inte så jävla ofta man får göra det alltså. Nej. Hur gör vi för att konservera den här insatsen och ta med den till Dalarna på lördag eller på torsdag då? Nej, men jag tror först och främst att behålla den här ödmjukheten om att vi vet vad det var som fungerar idag. Det var ju, som var inne på tidigare, attackspelet. Ganska simpel hockey in med puckarna och var extremt ättriga och ivriga på returer. Och idag fick vi utdelning på det. Det behöver vi absolut inte få på torsdag, men det handlar om att göra samma grej. Och bygga momentum i matchen. Förr eller senare så kommer ju inte motståndarna orka stå emot. Om puckarna hela tiden är där inne och vi är ivriga och vinner i turer. Jag vet ju själv som back, det är jobbigt. När forwards vänder och vrider där inne och slår på puckar, så ja, kan vi få med det. Och vi backar framförallt och skickar in puckarna så att forwards har någonting att jobba med. Så tror jag det kommer bli bra. För egen del känns som att du såg piggare ut i benen idag. Alltså i steget. Ja, nej, det kändes väl helt okej. Man har ju fått jobba på och under omständigheter, så det är bara att kriga på. Och så tar man dag för dag och utvecklas och försöker bli en bättre spelare och människa.